God morgon internet. En sak idag ska jag handla om Mark Zuckerbergs senaste brev om nya prioriteringar för Facebook. Ni vet han skriver ju sådana här långa drapor ibland och jag tycker det är viktigt att vi försöker förstå dem. Så jag ska försöka sätta det i lite sammanhang och kontext. Han publicerade det i onsdags i förra veckan och jag har inte hunnit förrän nu att liksom vika huvudet runt det på riktigt. Så det ska jag göra. Men jag ska börja med att säga grattis till Foursquare. En applikation som säkert många av er inte känner till idag. Eh, idag så är det två delar, det är Foursquare och Swarm. Som helt enkelt handlar om att man checkar in på ställen i Swarm och kan lägga upp bilder och tala om vad man tycker om dem och sådär. Och sen i Foursquare så kan man hitta ställen som ens kompisar tycker är bra och eh, som community tycker är bra. Det är som en slags trip fast utan en massa köpt innehåll och, och totalt sönderspammat av turistindustrin. Eh, otroligt stor för tio år sedan när den kom. Och den lanserades under South by Southwest och här nu under årets South by Southwest, alltså den stora konferensen i Austin, Texas, så firade man 10 Och det gjorde man genom att publicera en, en ja, man gjorde det på många sätt. Men bland annat så publicerade deras long time grundare en bloggpost där han beskriver riktningen för dem nu. Jag ska lägga en länk till den i kommentarer för jag tycker det är intressant att se vad de tar vägen. Framförallt grattis Foursquare sq till 10-årsjubileum, det är bra jobbat. Mark Zuckerbergs poster, han skriver ju sådana här texter emellanåt där han berättar vad han har funderat på och, och vilken riktning han ser framåt. Och, och Det första som stör mig runt detta det är folks reaktioner på det. För att antingen så ironiserar man och gör sig lustig över hans, hans textmängder. Vilket jag tycker är helt bisarrt. Vi ska väl vara tacksamma att vi har någon CIO, och framförallt med den, den makten som han har, som faktiskt väljer att försöka kommunicera öppet. Eh, och för det andra så ironiserar man över innehållet här nu i det här brevet eftersom det då är privacy, alltså integritetsfokuserat kan man säga. Och då tycker man att ja, det var väl så dags att kissa ikväll. Båda de två varianterna, det stör mig något oerhört för att liksom, titta på vad han skriver istället och vad han säger. En, en tredje reaktion på det här har varit en, en skulle jag vilja säga, i, eh, i uttryck våldsam överreaktion. Man har varit förvånad över att börsen inte har reagerat mer på det här och tycker att nu, nu vänder man ju upp och ner på allting. Men det gör man inte. Allt det som, som Mark Zuckerberg pratar om här, det finns i praktiken redan. Utan vad det handlar om, det är ett skifte av prioriteringar bara. Eh, så det, det är inte, det, är inte det, det, det det kan bli stora följder och effekter för oss som användare, men det då i positiv riktning. Eh, men, men det kommer inte att göra att Facebook går under på något sätt. Eh, och det kommer inte att plocka bort det Facebook som vi känner idag. Han pratar om sex områden, sex områden. Han pratar om Private Interactions, alltså en till en kommunikation och, och en till små grupper-kommunikation. Det vi gör i Messenger och i Whatsapp. Han pratar om encryption, alltså att alla meddelande allt, allting som får runt i det här nätverket eh, ska vara krypterat från punkt till punkt. Han pratar om att reducing permanence, alltså att, att, att vi går mer och mer över till förstörande meddelande Alltså att saker och ting inte ska lagras så länge. Och här är mitt, mitt största skav med detta egentligen. Det är att att eh, han pratar mycket om, eh, ni vet att man gräver i gamla förnedrande bilder och, och saker som man skäms över och sådär. Jag tycker att där borde man istället liksom försöka få attityden till sånt innehåll att förändras. Han pratar om safety, att man ska känna sig trygg på plattformen och att plattformen inte ska bidra till att göra samhället värre. Han pratar om interoperability, alltså att, att man ska komma ifrån den här soppan vi har idag över att man inte vet var man når folk. Du ska i princip kunna kommunicera i WhatsApp eller Instagram eller Facebook och så ska du nå användarna oavsett var de finns någonstans. Och så pratar han om secure data storage, alltså att man inte ska lagra data i de, i de länder till exempel där man inte kan, kan garantera datats integritet. Och den är, ju, den är Facebook gör ju inte det idag så det är ett rätt safe bet för dem. Anyway, den här omställningen då, den handlar egentligen om att, att agera utefter det som han har sett hända. Att, att fortfarande så tror han väl någonstans i botten på den här idén om open and connected. Alltså att, att, det, att Facebook ska fortsätta existera som en plattform där vi kan där vi kan leverera våra idéer för hela världen att se. För alla, alla miljarder Facebook-användare ska kunna komma åt dem. Men att allt mer av vår kommunikation och interaktion istället sker i, i mindre sammanhang. Där vi känner oss mer bekväm att kommunicera öppet. Och då ska vi vara bekväma på riktigt. Vi ska vara bekväma i form av lägre friktion. Det är det som vi kallar för interoperability. Alltså att vi kan nå varandra oavsett vilken plattform respektive användare hänger på. Men då kan man också konstatera att det kommer till exempel i, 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 i kontrast mot encryption. För att sms är inte krypterat, kommer inte att bli krypterat. Så att om dina meddelanden ska kunna av friktionsskäl och interoperabilitetsskäl läcka över till sms, så kommer det innebära en utmaning för att det är inte vi ska känna oss bekväma i form av att våra interaktioner är, är helt skyddade, att de är privata. Vi ska känna oss bekväma i att vi kan, på alla nivåer egentligen, avgöra om vi vill att de ska vara försvinnande. Så att även en, en, en chatt mellan dig och mig skulle man kunna tänka sig att den försvinner efter 30 dagar och sådär. Jag, jag tycker så här. För det första då, allt det han pratar om här är saker som är en effekt av vad han har sett att vi som användare eftersträvar. Och det tycker jag är berömvärt, att man rör sig i den riktningen som användarna vill att man ska röra sig. Man kan också konstatera att det här kommer inte att göra någon större skada för Facebook. Det är möjligt att det blir lite svårare att detektera bad guys och det är möjligt att det blir lite svårare att, att, att göra riktade annonser om all kommunikation är krypterad. Så Facebook kan alltså inte titta in i meddelanden, nu säger man att man gör inte det idag heller. Men man kan alltså inte titta in i meddelanden mellan dig och mig och säga att, att vi diskuterar en resa till Mallorca och visa oss mallorca någon. Så Man kan inte titta in i kommunikationen mellan dig och mig och se att vi planerar ett terrorattentat i, i Köpenhamn. Och, och då kan man liksom inte göra någonting. Men då menar man här att man har så mycket metadata där. Man har så mycket data runt omkring och man har så mycket uppbyggda datapunkter. Och så så att för Facebook är inte det här speciellt dramatiskt steg att ta. Det är i så fall avsevärt svårare för en ny spelare som kommer in på marknaden och försöka göra någonting liknande här. Så här skulle jag säga egentligen, när Facebook kommer ut, när Mark Zuckerberg kommer ut med ett sånt här brev, så tycker jag att du som intresserad en sak idag lyssnare bör göra jobbet med att, att sätta dig ner och, och läsa igenom det här. Jag tror att du hade kommit fram till, om du hade läst det här med öppna ögon så hade du nu kommit fram till samma sak som jag kommer fram till. Att ett, det är inte speciellt dramatiska grejer. två, det är prioriteringar som är rimliga och ligger helt i, i, vår, i användarnas riktning. tre, det kommer inte att skada Facebook påtagligt. Eh, utan snarare kan det hjälpa till att befästa deras situation och göra att de kommer mer undan reglering och så vidare. Eh, och fyra, Vi måste sluta tänka att bra för Facebook betyder dåligt för användarna och, och tvärtom. Utan det här hänger ihop. Facebook är helt beroende av oss som användare. Och, och, och om inte de är lyhörda och lyssnar till det som den stora massan Facebook-användare vill ha så hade de varit körda. Så att alla de här stegen han tar här egentligen, de är steg i den riktningen. Och Avslutningsvis, den femte punkten. Jag tycker att det finns ett resonerande och lyssnande språk runt Mats Zuckerberg idag som, som vi inte ska ironisera och göra oss lustiga över. Att han, att han gör de här omsvängningarna och att han emellanåt byter prioriteringar, det är ju för att han är på en resa. Ingen har gjort ett Facebook för. ingen har byggt ett nätverk som är i den här kalibern. Och då är det ju klart att, att att, att emellanåt måste ske en liten, en, en liten prioriteringsändring och ett ändrat förhållningssätt. Jag tycker i alla fall det är helt rimligt. Jag tycker det är superintressant att läsa de här. Och jag känner mig fortfarande inte färdig med de här 3200 orden. Utan det, det, det processar fortfarande lite grann där uppe, det märker du kanske. Anyway, det här var en sak idag med mig Jag Joakim mig. Jag vill avsluta med att puffa för att den 23 mars ska vi ut och demonstrera mot artikel 13. Eh, igår här i helgen så la jag ut en, en, en version av mitt samtal med Mattias Bjernemalm om de här frågorna, som Anders Frick har klippt ner till en sju minuters kondenserad fantastisk version. Hjälp till att dela och sprida. den. Och så ses vi imorgon igen.